Nu byter vi ämne. Ja, helt. För det ska handla om hemtester. Är det användbar information eller är det en bedräglig kundfälla? Precis den frågan ska vi ställa till Jonas Ryberg från Råd och Rön som också ställde sig själv den frågan faktiskt och granskade just det här ämnet. Varmt välkommen till sändningen. Tack så mycket. Först och främst, vad handlar det om för tester? Vad är det här? Det är tester för att man ska ta ett test för att se hur man mår helt enkelt. Det räcker inte att själv känna efter hur man mår utan man ska ta ett test och de testerna jag har tagit då, det är dels på mitt blod och dels på min avföring för att ta reda på vilka nyttiga eller onyttiga bakterier jag har i tarmen. Det låter ju som en intressant undersökning ändå att kunna göra så att säga, att betala själv och sen få svar kan man tycka. Men det finns hård kritik mot det här. Ja, alltså jag tyckte också att det var superintressant när jag fick idén att jag ville prova det här då. Men sen när man väl får svaren. Man tänker ju att när man tar ett sånt här väldigt noggrant test på sin egen kropp får jättemycket data om vad jag har i mitt blod och vad jag har i min avföring och så där, att man ska få väldigt personliga och konkreta tips på hur jag ska kunna förbättra min hälsa och mitt leverne. Men det är väl egentligen där när man får de här tipsen som en viss besvikelse sätter in kan man säga. Ja, vad fick du då för tips och råd eller svar? Ja, först fick jag svar då att dels att från de här blodproverna fick jag svaret då att mitt kolesterol, eller det dåliga kolesterol som de kallar det, det låg lite högt. Jag hade också lite dåliga värden när det gäller D-vitamin. Jag tog ju de här proverna på vintern så att jag hade väl fått för lite sol förmodligen. Mm. Och sen hade jag även låga nivåer av B-vitamin. Och då tänker man ju att man ska få tips på hur ska just jag förbättra mitt liv då. Men istället för att få konkreta tips är det mer de här vanliga tipsen som man alltid får att motionera mer, ät nyttigare och så vidare. Men är det inte tanken att det ska vara mer en väckarklocka? Att det inte ska vara en grundlig efter- eller uppföljning utan att oj, här ser man att man har brist på det här, nu kan jag agera lite snabbare, eller? Ja, fast det där vet man ju redan. Jag menar, de flesta vet ju vad man ska äta. Man vet, ät mycket frukt och grönt. Jag menar, alla de här tipsen finns ju fritt tillgängliga på Livsmedelsverkets hemsida om man är intresserad eller i princip vilken tidning som helst man slår upp. Mm. Så man behöver liksom inte de här väldigt personliga datan egentligen för att få reda på detta. Men uppenbarligen så är ju efterfrågan hög för det är fler och fler företag som erbjuder det här. Ja. Tror du att när du har granskat det handlar det bottnar i folks nyfikenhet eller rädsla? Eller vad? Jag skulle tro att det finns två stycken grupper man vänder sig till här. Dels de som är rädda för att något är fel. Att man, men sen är det också de som är intresserade av att kartlägga sig själva. Liksom det finns, man har ju pulsklockor, man mäter ju massa saker och gillar att samla data om sig själva. Så det är väl de två grupperna man vänder sig åt. Och om man säger den gruppen som bara gillar att ha en massa data om sig själv, det är väl okej, då vet man kanske vad man får. Men de här testen kan ju också väcka en viss oro hos människor som kanske mår dåligt på ett eller annat sätt. Mm. Och rätt så dyrt är det, mellan 1 000–1 500 ungefär. Ja, så kostar det ungefär. Mm. Vad säger företagen då som erbjuder det här? Nej, de tycker ju att man ska göra det här just för att deras budskap är ju att det räcker inte att liksom se dig själv i spegeln eller känna efter hur du mår, utan du måste ta de här testen för att verkligen få reda på hur du mår. Men de experter jag har pratat med, de säger att den här typen av data man får, okej, det visar en del av bilden, men för att få liksom hela bilden av hur en människa mår så behöver man ju titta liksom på hela livssituationen och vem man är. Som till exempel, ett av tipsen jag fick för att få bättre tarmbakterier det är att äta mer baljväxter. Men jag äter baljväxter 2 gånger om dagen redan. Det skulle förmodligen inte vara speciellt nyttigt för mig att äta ännu mer baljväxter. Men det vet ju de inte om, för de vet ju ingenting om mig mer än de här klassiska grejerna, hur gammal jag är och hur mycket jag väger och sånt där som man brukar mata in i såna här tester då. Så kritiken ligger lite i att det blir en ögonblicksbild utan snarare, att man följer snarare en ögonblicksbild så är det att det blir en väldigt ensidig bild som kanske inte säger något. Mm. Och problemet är också att okej, den kanske säger att jag ligger lite lågt på några värden, men det säger inte så mycket om egentligen hur jag mår, för man får inte helhetsbilden. Och om man tittar åt andra hållet kan det också vara så att jag får ett helt perfekt resultat, men jag egentligen har någon annan sjukdom som inte just det här testet visar, och då ger det ju en falsk trygghet istället. Men problemet är ju också att det är 9 av 21 regioner i landet idag som erbjuder den här typen av, alltså från sjukvårdens sida så att säga, där man kan göra det här och få uppföljning.
borde de snäppa upp ett snäpp så att det blir ännu fler som erbjuder så att det här inte blir ett alternativ? Ja, alltså det är skillnad på de testerna då, för där får man ju också träffa en person och prata med. Och det är ju det de experterna jag har pratat med tycker är så bra, att man får liksom den här helhetsbilden och prata med någon. Och visst, det vore väl jättebra om alla som kände att de behövde kunde få den här, ja, få ett test då. För det har ju tester visat att vissa sådana här screening kan göra att man hittar vissa sjukdomar tidigare och sådär. Precis. Mm. Mår du bra? Jag mår ganska bra faktiskt. Ja. Jag är lite nervös nu när jag står och pratar med er såklart. Men annars, det ska du inte vara. Men vad skönt. Och så får du väl hålla igen lite på baljväxterna då, så det inte blir överskott av det. Ja, jag vet inte. Jag har ju fått tipset att jag ska äta mycket. Så ja. Jag bara på. Ja. Du ser ut att må pima i alla fall. Jonas Rydberg, Råd och Rön. Hela ditt reportage finns förstås i tidningen Råd och Rön. Att läsa. Tusen tack.